Den här uppgiften handlar om en sandstrand som är 2 kilometer lång, den är 30 meter bred och den är 3 meter djup. Så det jag börjar att räkna ut, det är volymen på hela den här sandstranden. Och jag ändrar enhet här eftersom att här har jag kilometer, men jag har meter och meter i de andra två mätetalen. Så att då gör jag om kilometer till meter för att få en begriplig volym. Så jag har 2000 meter, det är 2 kilometer, gånger 30 meter, gånger 3 meter. Och tillsammans så blir det här 180 000 kubikmeter. Och i frågan så ska jag tala om hur många sandkorn det finns på stranden. Och varje sandkorn ryms i ett område som har sidan 0,2 mm. Så om jag tänker mig en liten kub så här. Som är 0,2 mm, 0,2 mm, 0,2 mm. Så i den lilla kuben så finns det ett sandkorn. Så jag tar och beräknar volymen på det här sandkornet. Korn här. Det är detsamma som 0,2 gånger 0,2 gånger 0,2. Och det här blir då 0,008 millimeter kubik. Och nu ska jag jämföra de här två volymerna med varandra. Men innan jag kan göra det så måste jag ha samma enhet på volymerna. Och jag tycker det är enklare att gå från en större enhet till en mindre enhet. Och använda mig av prefix. Så jag tar och gör om 180 000 kubikmeter till kubikmillimeter. Så jag har 180 000 meter 3. Och så börjar jag med att göra om det här till en 10-potens. 1,8 gånger 10 upphöjt till 1 steg, 2 steg, 3 steg, 4 steg, 5 steg. Meter 3. Om jag gör om det här till enheten kubikdecimeter så kommer det här mätetalet att bli 1000 gånger större. Så jag får 1,8 gånger 10 upphöjt till 8 decimeter 3. Och sen ska jag göra om det här till kubikcentimeter. Då blir det 1000 gånger större igen. Så 1,8 gånger 10 upphöjt till 11 centimeter 3. Och så blir det 1000 gånger större när det blir kubikmillimeter. Så 1,8 gånger 10 upphöjt till 14 millimeter 3. Så här stor volym är hela sandstranden då, uttryckt i kubikmillimeter. Och då jämför jag den här volymen med volymen för ett sandkorn. Så jag tar volymen totalt, kan jag kalla den här då. Tot här. Jag kan skriva det här också. Tot. Tar och delar den med volymen för ett sandkorn. Då kommer jag att få fram det totala antalet sandkorn som finns på den här stranden. Så jag får 1,8 gånger 10 upphöjt till 14 dividerat med 0,008. Och då får jag ungefär 2,25 gånger 10 upphöjt till 16. Ungefär då detsamma som 2 gånger 10 upphöjt till 16 stycken. Så svar. Det finns cirka 2 gånger 10 upphöjt till 16 stycken sandkorn på stranden.